Jag heter Johanna Koljonen och jag har glädjen att vara er ciceron här idag. Det här är skolspåret. När jag gick i skolan var jag oftast en ganska driven och engagerad elev. Men under en period på 90-talet var jag som många unga människor kliniskt deprimerad. Och det började synas på betygen. Och jag minns för evigt hur en lärare, min väldigt kompetenta klasslärare, men också en mycket pensionsnära lärare, tog mig åt sidan för ett allvarligt samtal. Jag verkade inte må så bra, sa hon, helt korrekt. Och hon undrade nu om jag kanske inte skulle sluta med det där internet. Någon tidigare och gladare termin hade jag tydligen uttryckt mycket entusiasm över detta nya medium. Internet, det hade min fröken läst i tidningarna. Det där internet, det pågick ju mest om nätterna. Och jag verkade ju vara så väldigt trött. Diagnosen var felställd och det var inte den vägen jag fick hjälp. Jag fick mig däremot ett välbehövt skratt och på något lite bakvänt sätt kände jag mig också väldigt sedd. Det här var en annan tid. Det där internet försiggick på ett pipande modem. Och det var verkligen inte så att alla hade en dator hemma. I min akademiska medelklassstadsdel var det så att de som inte hade mobiltelefon fick det till studentgåva. Det hade nog varit svårt för oss då att föreställa oss att digital kompetens en gång skulle bli en förutsättning för, som det står i regeringens digitaliseringsstrategi, alla i skolväsendet. Men jag tror att utmaningarna fortfarande är rätt lika. Tillgång till och kunskap om det digitala är inte jämnt fördelade. Och dessutom är det inte alls självklart vilken kunskap det vi faktiskt pratar om. Vad innebär digital kompetens för lärarna, för eleverna? För skolledarna. Hur ska de digitala kunskaperna innanför och utanför skolans egen verksamhet förstås, kunna användas och säkerställas? Det ska vi prata om idag. Jag ska tillägga att jag har även fått chockhöja min egen personliga digitala produktionskompetens. Självklart skulle jag ha varit i studion i Stockholm, men jag har förkylningssymptom och jag får inte lämna mitt hem. Jag befinner mig alltså idag i Malmö. Och nu har jag en fråga till dig som tittar, nämligen vem är du och var är du? Vi är rätt många som följer det här spåret idag, men vi som pratar vet faktiskt inte exakt vilka ni är. Så du som hör min röst gör ju det med all sannolikhet på Hopin-plattformen och där finns en chatt. Skriv in, var så snäll, vem är du? Vad är din professionella roll? Och på vilken ort befinner du dig? Vem är du? Vad är din professionella roll och från vilken ort deltar du i internetdagarna idag? Det hjälper oss alla få en känsla för rummet och så avdramatiseras den där chatten. För det är ju förstås också där du kommer att ha möjlighet att ställa frågor till talarna senare idag. Vi har chattmoderatorer som kan plocka upp dem där. Jag befinner mig alltså inte i studion i Stockholm, men det gör däremot dagens värd i betydelsen avsändare, Kristina Alexandersson, som också är ansvarig för Internetstiftelsens skolsatsningar. Hon är också projektledare för Creative Commons Sverige. Kristina, hallå! Hallå Johanna, vad härligt och vilken härlig inledning med din anekdot om det där internet. Det där internet, och vad skönt att vi kan höra och se varandra, det är ju väldigt betryggande, det börjar bra hittills. Kristina, du ska få tala lite djupare om dagens ämne strax, men först kanske du har något välkomnande ord? Ja, jag måste säga, det är en sån otrolig lycka att få göra internetdagarna även i år och få fylla hela det här hjärtat med allt. Den passion som jag har för dels internet men framförallt för skolan och skolans arbete för att främja digital kompetens hos både lärare och elever. Så det är jätteroligt att ni är här, det är jätteroligt att ni ska delta. Jag hoppas att ni ska få en enormt berikande dag och så jag är så himla glad att du är vår moderator Johanna. Vilken lycka! Jag har ingen press på det. Det är tur att jag kommer att få hjälp med frågorna också av våra tittare som ju faktiskt är experterna på skolfrågorna. Kristina, vad ser du mest fram emot idag? Ja, jag ser fram emot, här på förmiddagen ser jag fram emot både Helene som kommer efter mig som ska prata om hur man jobbar med
liksom elevernas populärkulturella referenser i språkundervisningen. Och sen tycker jag att det ska bli spännande att få lite tips om hur man ska förhålla sig till skärmar i skolan som Sissela Bergman ska prata lite om. Eller Sissela Nattli ska prata lite om. Så jag ser fram emot förmiddagen mycket. Ja, fantastiskt. Jag är också mycket nyfiken på dessa grejer. Det här kommer bli en spännande dag.